Kunskap som allmänning eller maktmedel. Historiskt har kunskap varit ett privilegium som tillhört ett fåtal, inlåst bakom ekonomiska, juridiska och fysiska hinder. En liten grupp har kunnat producera, ta del av och agera utifrån kunskapen som samhället skapat. Prästerskap, gillen, hemliga poliser är några som genom historien på det här sättet kontrollerat samhällets kunskap. Digital teknik gör att vi idag kan kopiera och dela kunskap och kultur helt gratis. Det finns ingen produktionskostnad för en digital bok när den väl är skriven. Och vetenskapliga resultat kostar ingenting att dela. Det hinder som ställts upp, upphovsrätt, patent och så vidare är inte motiverade som garanter för investeringskostnader utan fungerar idag som verktyg för att skaffa makt och egen vinning. För oss pirater är det självklart att kunskap är en allmänning, något som vi handhar gemensamt. Kunskapen ska tillhöra oss alla och inte användas som ett maktmedel.